Prøv å kare den opp. Kan det? Jeg kan vite hva... Nei, hit... Ja, og jeg lå Og kare tar det og gjør det her på. Men vi tar brøder. Kan man ikke så det? Jo.
Ja, velkommen til tikkun som har ledet tikkun her i kveld til Sæterskjæk. Evne er før engst avvarskan av malhuslig i førjon. En tutning av mykje pastor av virksomheten til Fråskapet førja er at kunne om virksomheten til stånden som undervisningar og granskikarstånder. Og etter at vi til flere år hadde hildt til Sæterskjæk har vi nå valgt å ta totten opp etter. Og dette er så tatt 17 av 2 tjekkvølten undan jul. Hese tjekkvøltene er for allmenningen her de får høve til at høyre mer om et avvis evne og spørre nærre inn til det. Sæterskjæk, det var nemlig kjipa således at 2 fagfolk har stittre framløver, cirka 20 minutter hver, om et evne. Og oppfylltjande er så et panel. Vi pleier å bruke 3-5 folk, og kveld det 4, som legger atreat til kunningen som det finnes fra framløven om evne. Og de legger så opp til tjekk. Og så tar mange tid avhører oss noen lotteka. Og vi bruker til at vi har en årstyrere, og i kveld det så Karin Mikkelsen, journalister som kommer til store tjekken. Og til først av sånn her tjekkfølten, så det så at øyn av dølten setter noen øyer, som setter tjekke. De velger et evne som vi kommende og aktuelt. Og hesefer det så fører man stølten. Og tjekke blir så hilti her i Kongsøt, her opplagt av halta setter tjekke som går karm. Som det da ser, så bjør vi da kaffe og te og smakkaker. Og tid er velkommen å få tikkun, og i 18, og tar vi oss i høve å prate sammen hvor jeg om det ikke til, er det for kvørdelsvukt. Jeg skal enda her og bare gjøre år hvor jeg til Karin Mikkelsen, journalist, og han kunne tikkun så nærmere om kjølt tiltak. Vær skal. Ja, takk for det, Anna-Katrin Matras. Jeg skal bare stort si hvordan dette Sæterskjæk i Kipa. Vi kan lukke si at det har vært strøyma, det er røyna av strøyma for først før vi skilt. Så vidt det her. Først får vi 2 stittre framløver og en 28 minutter kanskje. Ta fyrre fra Hjalmar Petersen, lektere i Malfrøye, og førre mot støltene av Sæternon, som for et område fyrebrygde malskifte. Så gjerne for Jekvann Ulon Jakobsen, professor i malfrøy og førjemålstølten i Sæternon, året. Og hans framlova, hun snur seg med annet om målslige tigg og målslige økesmiss, som det har vært røpt. Og ta tørrbeier, løkka som har lagt 4, så mannar vi et panel her oppe, og her vil omframt tørrboer, Foa Honno Jensen, min omskolelærere og politikere, og Johannes Danielsen, adjunkt i Løyfrøye, som har lagt seg etter at undervise av enskål. De færre så at innløya stått ved ankron, råkner vi, og så gjerne vil jeg feien hava tikkon her, at loteka vi spurningen eller vi merkingen. Det var ikke stekker, men vi er mye i måte at enda omløy klokkan 9. Og som Anna-Katrin sier, så vil det bjøve te, kaffe og vatten og køker. Det stender her ute i horna. Og til som ikke langer her finnes til kunne bare fære ned og få til kunne. Og så færer jeg til året til Hjalmar Petersen, lektor i Malfrøy. Gjør så vel, Hjalmar. Ja, takk for det. God kveld. Og jeg har valgt at kalle dette vilja vi helt å spike engst. Og her er det vilja antall brukt som et hottarsaknord som sier fra vilja, eller hente enska Nussland av vilja brukt om framtøy, altså færre vid helt å spike engst. Og, ja, sløkna jeg, det er ikke godt. Her, heimastorsloven, her stendur at først vil vi kjent som høvesmål, men dansk skal lærast vel og vilja, og først skal nøytast einsvel og dansk i ødlun allmenne virkskiften. Og dette har så gjort til at vi har haft en støv, var tvøymales støv i førjon fra
fra cirka her ta i Folkaskolan kom og ta sust i mitten i 1800. Så det her som kör upp här det en frimild fra Peter Trudgill om hvordan målsamfunnet kan uppbyggningen av samfunnet kan avvirka strukturen i grammatikken. Og her som vi tar vært at her, vi har haft et lite målsamfunnet, vi tatt og nettverk med folk, det betyder at vi har bygder og byglingar og bøttene har lært målet typisk fra foreldren og ofte ommer og abbar og så framvegis. Og måla mot, jeg kaller måla mot målkontakt, for måla mot til å være negv, altså til som har vært vidt angst. Men hentet tvøymålstøven har vært rettelig stabil fram til i det, og jeg kommer alltid til det. Undan hese støvene, til det være at her som nummer 1, her som man har et lite målsamfunn stadigvæk, og tatt nettverk, men lite kontakt vi under mål, og det har så gjort det at først å kunne utvikle seg til rettlige, har finnes rettlige kompleksa grammatikk, rettlige kompleksa bendingar, det kan bare huske om bendingar av orden kikv, til dømes kikv, kur, kunna, kudnar, altså at man også ser det baden som skal lære at målet til at det er en rettelig kompleks bending, og sånne bendingar typisk kunne utvikle seg i sånne små målsamfunnet vi som nettverket tatt, og den her handanen av målen til bøttene så obrotten, så å si. Men det så kom alltid til at vi ønsker, men åren vi kommer til det, så skal lykka komme inn til heite som heter måldominanser, tog at alle hessa tøyna med vi har haft først og angst tvøymale, så hever i gussi først være til dominanta målet tja gussi Ødland som sitter her inne. Og til en spurningur, det kan man komme atter til om dette her for vi har brøyda seg i det tja folk så at spurningen om det er engst som blir det dominanta målet. Måldominanser tar fattig så akkurat som det er ikke riktig å definere måldominans, men typiskt det til målet som doer bedre, krets og til å doa. Altså man har disse her 4 målførleikene av tåsa og fæta og lese og skriva. Sånn det doer vi utvalget å be tåsa og fæta først. Og det som typisk man ofte teler av til målen som er det dominanta målet, og man doer forskjellige støyler, man doer forteller vittigheter, man skiller ironi og så framvegis. Dialektmoner, man vet hva dialektmoner Og som sagt, vi er stabile og tvøymålstøvene som vi i hever. Her hever stadigvæk føres vært det dominanta mål. Og så spurningen som så kan settes om hattar så stadigvæk i det. Her har jeg også sett at det er nøkkelunda til det som vi tar fra. Det som henter i det at vi tar stadigvæk sånn at lyte målsamfunnet, og måla mot det stadigvæk negv. Nå det at det enska som kommer mer og mer inn. Og så har vi sett her at nå, det skulle stå en spørsmålstegn her om nettverket leser eller lest, til at det det her vi at man har ikke så tøtt nettverk langer vi til dem som bøttfær ofte i badnagert det små og så framvis motsatt til jeg går til oppvokst som man har jo det bygd da jeg var unger eller små barn. Så alt dette her som henter her i løtene til en spurninger som man kan sette om vi fer vi eller om det henter et speklet målskifte her som vi færer fra føreskon ut til engst. Og dette her så bygger 25% i stand her, dette bygger av en grein til Knohusen Remko, Knohusen han tog seg om målskifte i Hetlandet. Og sier her at 25% av folk som var blivet innflyttere i Øren Mali, altså enskund av skorste tilflyttere som kom til Hetlands, ta mulighet for en målskifte. Og det kan takke et atterlig, så kjøtt kan det genka til dømer om det i Stidhavn og Ødjar her. Typisk det tror jeg atterlig.
Og hvis jeg nu har råknet det rett ut, så det 12.500 folk som ferdig i at hos engst i førjen. Ta vant til at målskiftet verer, og vi er kanskje ikke så grulig lengt fra oss, ja, vi er kanskje lengt fra oss, men hvis det tok seg til flere folk som kommer til landet, som ikke vilja ta seg annet enn engst, pluss føringer som færer opp i samme kår, så å si, så det kanskje ikke så helt urealistisk scenario enn for i framtiden. Og et som symptomatisk for målskiftet eisen, det begynner ofte når man har økesmiss, og man begynner til å bruke engst av øken her som vi har først i det, og det nok så løyet at man husker seg til alt det som har vært hengt til dem som kjølskaparstruen, når man finner ikke først inn, og øker her som dangsvær, og nå tar seg om til dem som får engst inn som undervisningsgramal og sånn. Og her det i stedet for til dømes kurser til her universiteten, så skriver man kanskje engst, i stedet for altså, så at man ikke kommer ut for det økesmissig, så tar man skriver man engst til ferfrøyngar, og skriver førskund til starfsfellar i Førjun, og eventuelt i Nordland, og skriver førskund til en breiare fjöld i Førjun. Og du føringur hever utländska starfsfellar, vist dem førsk granskingar utslitt, og etja dem til å læra seg først, og tåsa først vitt det, ja. Og du utlendingur, det så vidt møvlet, å sette det inn i førsk gransking og lære det først, og by starfsfellarna læra tåsa først vitt det. Altså, det er lukka som fyrir at bytja opp møter økesmissig, og ett øke her innanfor universitetsverden. Og så det spurninger hvordan det er for å ut i fremtiden, så han ringte å spå om fremtiden, og ikke vet det. Dette her fra Christer Lindqvist, han har akkurat skrivet en stor bok om hvordan det første skriftmålet vokste fram, disse gante ørentene som ble sendt nye til Cæsar Raven og alle tar for hverandre. Og her hever han skifter her mellom hamal og lamal, og skrift og tal, og han spekulerer såleis om at det hamalet som vi kommer her i fremtiden her i Førjun verer engst skriftmål, altså ikke sprakket der distans, og et lamal vil brått til først vi nekvar i averskan ur enskon. Og det som talomal verer så en førsk lite av frambordar enskon, slag førsk enskon, det kan på samme måte som det vi tog seg angst. Og den lage varianten var et sterkt lite engst, altså gøtt og engst, om vi vilja kalla det så leis. Og først malfører vi nekvar i overskan av enskon. Dette kan eventuelt være framtiden som vi tæva. Og i støtnarskipene stender så tydelig an ut av nuttjo her, føres i kjøvamalet og allmänt malet førjen. Og det skulle jo forplikta til at man gjør det så nøkker ting. Og at det så hvordan nækka tog som gjeras kanskje til man altså etter økesmissig og teltomalfrøy, det er viktig å menna teltomalfrøyna tog at det kan jo, altså framtiden være det der man tåser engst altså man kan tåse først vi tål og så framvegis. Og styrsta fralar i førskap for utlendingar seg verdstige og så framvegis. Skal lukka slutta av i sned, kan si, så det ikke fullkomlig å lukka mykje, så kan du bare fære i hos engst og fløyta vidt av rest, som man sier. Altså, hva det missa, det sånn at malfrøyngen det nekva missa, her dømer her, så ikke heldur at to hettar seg, ikke heldur at Marie hettar seg. Det dømer om hvordan refleksiveren vil brukter, at ta det høver to og i egasetningen om, ta har man en blokkeringseffekt, samme til høver førskon, særst atter kinesiskon og koreanskon, hatt det stått litt okkur malfrøyngon av suttja. At det ber til, og til man kan ha refleksiven fremst i året ser, det er alltid dom musikk, at det er en søva tja Martin Johansen, at man kan ha refleksiven fremst, til lukka som fortelleren for inn i høtti og hese konene og kaféen og sier hva henne tankar er. Og vi misser kanskje om det borte som tjau, og så har vi sett at her, nå nemer notten vi smær, mens vi bare lukka som man færadler seg assosiasjonen der via seg setningen. Og så kan de ikke bare si thank you.
Ja, takk for det, Hjalmar Petersen, for jeg sa ha vært framløvende og tunnisjoner meg. Og så får jeg gjøre ordet til Jekan Ulon Jakobsen, professor i malfrøye. Og jeg ser noen, Kjellande. Så da han finner mikrofonen på, så får han ordet. Ja. Mitt færre lykke. Ja, god kveld. Engst et hot issue i førskolen. Vi førskolen malkjæsk. Vi hører at særlig bøtten og ung bruker nekva engelsk år i sin førska male, og skifta til engst til døms til det spela. Det som ørskymlar som folk, det hverjon enda da vi. Hvordan verer førløgjen i føreskon i framtøyene? For førest at vina for enskon? Mot svær nøy. Tog okkara målsliga medvid og størst til at det kan henta. Det er tatt malamøte vi engst hever finnst sommar malfrøyngar a sia at i framtøyene færa flest ødel samfelle, malsamfelle og i heimenon at vera tvøymålslig, anna mali engst. Føringar har fyrr oppliva tatt malamøt vid angst. Ta munti gjørst av i mali, som var svabo. Men kvui hendi ta? Tui dangst hei tign. Det var skriftmal, og det var mal tja tar dansko ivestattene. Føris var almumal, det gerandslige talamale, og hei tui ikkje ta nei og tignena. Og i det hever førist tign, prestisjon. Jeg har valgt å bøyda mine framløve sundur i trutja parstar. 8.8 til tign, prestisjon, altså til et mål som kommer i samband hverst vi anna, ofta hava imiska tign. Punkt 2, aldurstreita malnysla. Det en målslig abborer som knyttur et aldre. Og 3, det som Hjalmar langar vi inn i, målslig økesmissur. Det at engst vil brukt av som en økjen i samfunnet til dømes og som en fagøkjen og i teltespølen og så framveis. Fyrsta 3-4 at et mål iveliver at det vil brukt. Vi stolt av okkara føreska male og bruka det som nek som gjørligt, ferda tign. Og øvått, hever male tign, vil det brukt. Vil det ikke brukt, det et dett mal. Ikke mal liver avbyrst fra øren malen. Tog år ferast 12 frukt landamørsk. Føres misser ikke tign av at tøkår kommer i male. Tøkår bruker for fremmandår, lanor fremmandår. Men tignen kan være høyt bruksøkene minka. Nøgten av tøkåren og i norskon og danskon ligger i middelen en fjøring og en helt. Men dette avvirkar ikke tignena til hesson malen. Tøkår finner vi i føreskon så lengt attor som kjeldrene røkka. Tign hever nekka vi normer at gjøre. Det ikke bare førest som hever tign, tog det hever engst øysene i fyrjum.
Vi kunne byta hetta hotekje i 2 parster, og sier som så at først hever åpna allmänna tign, det vil si tign ut i allmänna rummen, medan engst hever fjalta tign, det vil si tign prestige i bølkon, fagbølkon, stekmentan og så framveis. Ein pastor av tog av rabatten og ung en bølka normor. Her ensk malnusla hever tign, tog at hon vi til skilmarska bølken. Malnuslan såst at pastor av bølka normen. Hetta løy meg til det neste punktet, som jeg kallar aldurstreitaja malnuslo. Det merker at de ensko årene som vøggestovo og badnagarsbøten kunne sia til dømes flower og yellow, færre a kvørva ur tarra føreska male, ta bøtnene gjerast eldre. Tui ta bøtnene komin ui en annan aldursbølk, her normar galdande. Og ta ongen vantig affær. Ta I vil oppleva at skolanæmingar bruka ensk år i sine føreska male, og ta seg engst sydamiddelen, årsøkjen at engst og tarra hoa hever tign av nøkron økjum, tog førest ikkje til her. Hette særlig av netenon, vi teltespølon, teltelon, farstelefonen og så framveis. Det vil si at engst omboar til som nutøymans, og nutøymans til som høyrer til det nødjasta av synen økje. Det at fylgja vi tøyene sjálvum sér gjelligt, det øvta å være gammaldags. Og det vil ikke være, særlig ikke bøtten og ung. Så her har vi så med vimersking som omanfyrir, at dette helst et aldurstreita firebrygde, bægi at bruka de enske årene og at ta seg engst synamiddelen. Og nå kom vi inn til punktet som Hjalmar var inne i, nemlig økesmiss. Økesmisser, det merker at malnuslan av summen økjon i samfunnet fer fra at være føresk til at være ensk. I okkara samanheng her. Oppsøkning om 1900-årene var talan om økesvinning. Vi tvingar førest kyrkjemal, førest underviskamal, førest lærebøker og så framveis. Og i det opplever vi det øvta, nemlig økesmiss til dømes innenfor gransking, utbygging og vinneløyve. Og det et størst vandamal. Tui ta kan vante være fire at føresk yrkesår ikke færre være gjørt av som en økjom. Tui det ikke bruk for dem. Og det kan enda vi at vi ikke kunne bruka førest av hessen økjom. Tui fagårene vanta. Ta i fyrja frøskaparfela var stående i 1922 var et endamal at menna førest yrkesmal, og i frøskaparriton var førest negbrukt. Men i det må de fleste grøynene til dømes naturvisende vil skriva i enskon, og jeg skiljer vel grunnkjøvningene at til dømes urslidene kunne hava ahoa utanfor fyrjar. Men vansen at terminologiarbeidet heldur oppet. Hvor skal gjøre fagårene om fagfolkene ikke halda til å være neio? Det at folk vil først bruka ord som crazy og fancy og cool og mega ikke å rokna samanbor vi at folk at fagbolkar færre bruka engst. Tog ønstøk tøkeår gjør ikke enda av noe male. Om ensk malnusla til at man unge heldur oppet til at det gjøres eldre, så det heldre ønsken høttan mot førskånd i framtiden. Den største avbjørningen som så gjerne
om flere nusleøkje gjerast enskmalt, tog ta førest ikkje langur et fullfutja mal. Hetta som jeg her har sagt om bøtten og ung, ikkje en røynd at undermeta det enske avskanene av førest, men heldur en røynd at sette henne i perspektiv. Jeg spurte Abbasonen, som 20 år, om han brukte enske år da han spalte Fortnite. Han nevnte 3 år. Kill, build og glider. Jeg halte ikke han pella for Abbasonen. Så kanskje øtten for enskun åren og i føreskun og i sommon førun og sintur iver dimensjonerar. Takk for det. Ja, takk for det, Jagan Jakobsen, professor i målfrøye. Og nå det så kommet til at få mannapanelet her, det var så Jagan og Hjalmar Bayer, og så Hanna Jensen og Johannes Danielsen. Det så vel, de kan komme opp her. Jeg har så en mikrofon her som atleier å komme rundt vi, så hvis det har noen spurninger først, eller vimerkninger, men jeg har alltid teg skulle ha et stort innlegg først, og en bitlugga som kommer til tannparsten. Men så bare retta fingeren opp, da vi kommer her til. Det så vel tid. Ja, jeg halte for å gjøre timebanen som ikke har haft år i en første året, og så kommer vi spekler hendt av veien, og hvis det var okra legget til, så gjør det til, annars så kunne vi komme til spurninger eller bimerkninger. Ja, gjør så vel, Bjørn Steinsen. To undervisere enskene har vi skilt i Løyfrøy. I GT heter, ja, det var det. Ja, jeg underviser enskene, men det ikke noe hætter med det føreska. Det simpelthen av nødvendig til at nekva av studentene som er ensk. Eller ensk taland. Ikke skilja først enn. Men jeg gjør det også for at studentene skulle være venner vid faggården i enskene. Det det internasjonale malet, at det skulle vujere herfra, så må de da og bruke det i åren. Så jeg har ikke det rett at det et eika haft om bøyene, eller en eika byrre til tøymo. Jeg skulle møte alle faggården av nudjo. Så det simpelthen en praktisk løsning. Men her har han sagt at største parten av praten i klassen er førsk. Men alt undervisning kan man si jo enskån, og engst jo det internasjonale malet. Så det. Og du tar seg selv enskån? Ja, visse nämningar som ikke skiljer vel først, så gjør det enskån. Men annars så gjør det førsk. Ja. Det som undervisning nu gjør det førsk, for eksempel. Annars så arbetar jag sätter någon långt i jag kan inte nytt där så jag kan se jag kan jag ut. Ja, men till luckar vi tog. Ja. Så Hanna Jensen, välkommen och Joshua. Tack för det. Det var ordentligt spännande att komma här ikväll. Det kom jag akkurat ur till stora Engstmalta landen USA och kan säga att när jag kom över här ta mest du på kroppen vad det är för en mentan som vi långt vi följer henne här i allt det som flymer in i rocken och från en särskild Engstmalta mentan. Och det är spännande att komma här och låta kassen chatten. Jag har alltid att det vill jag ha hörst bäge Jekvan och Hjalmar. Och så är det en förvittnesligt att höra att en undervisare har sett någon teker att väl. Tog är alltid konstigt till att så det kommer till försmål så må vi alltid ha en grundläggande atlan för hur vi vill häva det och i land någon målsliga och inte en laissez-faire hookbord till det. Och tar man huxar om kvärt frågeskaparsätt så stackar utgångsstöd ut i nu det här som Johannes här han har starvast och brukt engst så näck.
Att det är ju stående först och främst som till grund av det första målet och åra insamling. Och jag pleier kalla förjamanstöltene for fromtöltene og akkurat haksa lærestående. Og det er ikke, jeg halte ikke til nækka som man bare skal få lagt om, hvordan man også valpolitisk hevda inn i fråskaparsessen, og til også avhåverst at fråskaparit vilte jo i grunden menna først visendamal, men ikke gjør det ødlende øtjon langkår av givne årsøkken. Så det er alltid man skal ha et mer grunnleggende kjærk om. Jeg husker at til dømes Holland hever en øye altkjøv og utbygging av marskene, men senest var vi ikke i Hollandsk universitet, så var det ikke så nekva velge i bachelorstøye som utländsk lesande kunne komme inn, men helt også masterstøye. Så det er nekka vi at vi kunne ikke gjøre opp akkurat mål av universitetsstiet. Så jeg husker jeg til at tar vi førre gang vi målstrever for som 120-140 år siden ordentlig førre gang, da var man ellers handført om at det skulle man gjøre at det rørte hjertestranger, det var tøytninger mye for mentene, at du lukket som uttaler alt rundt om det, og at øke vi tog noen egna måle. Og da får man så i holdt vi milar, for å skrive førskånd, man får i holdt vi bøkmenter, og man får først i holdt vi til å slære bøkmenten som vi er middelen falske sjønløg, og ta nødtjasta, apropos heter her, den nøymøtens, stortsøver, så kom skallsøver og ischingar, jeg skjønner at ischingar var en tullig som sanger, men som leser bøkmenter ischingar, og så kjemper man ved skole og kyrkje, og da møtte man sånn tøytninger med til øker, og så kommer så fråskaparsetter 17. Og jeg halte vi må komme her til, hvert avbjørngene ut det. Hver ligger her som kamperen, vi vet at han ligger enn og i milen, men vi vet også at han flytter seg fra her som klassiske bøkmenten til dømes ivrig film, teltespøl, så jeg skal ikke lande min første installation ikke mer enn at jeg var ikke mer pura samtidig, jeg kan låne om at det lykker mye hvordan jeg bøten tar seg engst. Jeg halte selv at jeg halte til for vi har koppet, og at det begynner å bli sinter uttrykt om det faktisk for å vente til bætje og for å ta seg mer først at det ble vaksen, og så det ikke støy etter som jeg kan, og i min egne bøten, til dem som en milinje som 16 år. Hvordan jeg året vel han hever en skånd, og at det er det som lettest kommer ut, og så skal han huske seg om for å komme til helt vanlige første årene. Så det er heldig ikke man skal ha en laissez-faire hukkbord til. Og det vil si, vi tar seg om at vi må ha en sammensetning av hva loven og reglene og i samfunnet, hver vi vilja at før skal være varvått, og hver det skal vinne fremme, og så er det her vi hvordan røkter da, det er hukkbordsarbeid. Takk for det. Takk for det, Anna Jensen. Så var ikke Hjalmar hever akkurat at legge træt, et eller ganske svære til, et eller gjør så vel? Nei, bøn. Altså, for det første at her vi først underviser enskånd. Ja, altså, jeg vet at til dem har haft underviser enskånd, førjemansleide, men det har vi til å ha skai for utlendinger, regulær skai for utlendinger, annars ikke, og jeg altså, det er sånn økesmisseren som man må etter, at man ikke får engst, altså, hvor skal man takke engst inn her som vi til dem har tidlig, og finner til dem, om så man sier at angst, bortur for noen år så gjerne. Det skal være sinter øvo til ett. Nummer 2 til at det som han har vært inne i, til vi tiltak må gjøres, ja, og her det må være politisk tiltak, at man aktivt får inn og hykker etter, hva det vi skulle, altså nå nevnte jeg det vi måldominans, og jeg nevnte jeg sier prosentene for at når et målskifte kan hente. Hva kunne vi gjøre mot det tog? Altså, noen ting som kunne gjøres akkurat så som at man fer inn og styrker måltøknene, så at folk kommer å møte føreskånd i stedet for enskånd. Vi kommer aldri å få alt av føreskånd, selv om det ikke er YouTube eller hva bøttene ikke etter, men det kan alltid gjøres freiere enn hva det gjøres nå. Og det som Eisen nevnte, at her hvis du teker så sånn inn, altså du har så sånn av folk i førgen sier bøtten som begynner å fære iver til engst,
och det som jag nämnde till vi är att du har trätt och hever andra folk som flyter in till landet och kanske säga men jag tror inte att tosa först jag tror engst är klar med vi älskar. Och här må man här må man ha några alltså det måste göra några politiska avgöranden om så man säger så läs att du täcker det sen så där den där CFR-stigen här så du säger att det ska täcka hettar stige och i förskon eller i tyskon eller i danskon åren till dömes du får riksborgarskap och såna. Alltså det man måste göra några tilltök för så vill jag vet här vad det mål eller inte det här. Tack för Hjalmar. Jekvan. Du akkurat att lägga trätt ut tänkte lugga här alltid. Ja. Jag vet inte om du sa sendingarna som var sjönar som Jörskvalde om upphäv förja. Om Jarsfrön i förja. Det var en frakt att det lusta efter bäj uppläsaren ur boken till Jons Rasmussen. Och att höra Jons fortälja om upphäv förja. Och det var alltså en förisk terminologi att lämna in köknen. Och det hade skoladöme om kvoss och man i början av ta i fröskapar fela i Västona att man lägger så står dent och inte så år. Och Jons Rasmussen själv gjorde det och kanske de allra flesta åren som innan för det öke och det stottliga det som är helt vara stottligt avvärst det var att åren var så naturliga och det var så lysande och själv för en som inte kände till Jarsfröj så var det verkligen gevande att lusta efter och det här det var något sånt som jag kom in i samband med ökesmissen. Hvis Jans inte var färdig under att göra sig åren så gitt jag att han har brukt en rikvo av latinskon och kanske och ryskon och vad är det. Och till det som synter benchfire, hvis man purastan släpper tog i tranen här så kan det vara öliga kött till att andra fagökje lyckas som färra samma ved. Och så kanske kan lägga ett sätt som säger i samband med det som har vi bötten och unga göra. Det var en öliga svartkvitt framsättning och det var vi vilja. Och det tar man tåsar om att här är ett fyrirbrygde som ensk malnusla. Jag bär i samband med ensk år och i förskon och enska malnusla och annars alltså det brukar engst. Choice när unko. Så halte jag att ganska särliga hvis man teker alltså till smast och så skolanämningar att självt om det kan virka synder Östjemland i pakon att det som uppleva så vera hese här ungdomarna tar vera skola tar vera ratta tar vera sätter på plats och vägna. Alltså skolan har självande en uppgave här. Och ett annat som man kanske kan lägga sig att oss här det tar ju tås om att det vi till alderstrejta och malnusle. Så är det snacka som jag kan präkva här och nu. Men det blir till alltså det hej kunna bli till att präkva det. Vissa ser unga folk som vår som man har intervjuat var samla åter då det var kanske 16 år eller 20 år eller vad är det. Så gitt det att torra måste appor var vår halvtarbis. Så det kommer en större tillvidan in tar man eldest. Jo men det alltså det snurrar sig om normer. Alltså normerna i tjata om yngst och och örvuse än normerna i tjata vuxna folk. Ja. Alltså det lyckas så ligger till de unga att vara och lägga uppröst och lyssna mot till traditionella och till som annars är gallande. Halter man kan en vissa, vad ska man säga, imisk sjonar vi mittel till boar att du är kanske den bjärskikt och Hjalmar är knappt så bjärskikt och kvärt det kan för att utveckla sig till.
Jag vet inte om det har hur svär på det men har vi rätt ut det? Ja, jag har inte spurt. Nej, men det tänker på jag hade det var inte imist alltså Jo, alltså Hjalmar in ju att vi kanske komma missa till ängst som vi har vunnit från danskon och så vidare och men jag tror helt att det hade växt man fram men ta så ordentligt att man här hade ju man vill nöjt att i hetländska fören vi tog malskiften så var hetlande. Jag tar framan undan heje norrn eller att norrna var hetland mist sina ting. Alltså ta var ett mal av fallande för det vill säga att ta var speciellt forsträdnar fyra en malskifte. Alltså det var såna örvuse än ett malskifte skulle komma i förrjun om 20 år, 15 år. Jag tycker vi på det. Alltså okra måste med vid det är för störst till att det kan hända. Ja. Hjalmar. Ja, nej, så det 20 år eller 15 år, så det vill inte. Och så det stövande Hetland för inte det samma som det är i förrjun det är klart till flera år mån. Men det så det dreier sig om till det här vi att man kan inte ignorera det att du har möjlighet för en malskifte ta ut till dem som kommer upp på 25% av folk som tossa till dems ängsta. Och vad var det skulle säga att jag glömde det. Ja, gott jag glömde det säga men ha. Och så svarskikt ja, okej. Jag säger knappt så bjärskikt, jag säger svarskikt. Hanna, ja, det är så väl. Ja, eller Hjalmar tog kanske. Nej, gott. Nej, okej. Gott. Ja, alltså jag huxar om det mer och fram. Jag huxar om det mer framlunna var att ta adressa tillflyttarna som inte så lätt för i förrest. Tar var inte nämnt i sån sammanhang någon och så nämnde jag kan låna här att ta snurr sig om kaffetecknat malhevor och att bruka det så näck som möjligt och så är det på samt vi honom och att det har brukat det så näck som möjligt ta snurr sig ösni om visendaliga öke men det snurr sig ösni halt är om ungdomsmål. Jag har alltid att vi som ett lite malsamfälla vi har en avbjudning att vara nå avhåvert målsliga för det unko. Här var alla chankrarna, alla paddlarna. Och det gör det att jag som brukar ta enska. Men jag håller att det här att man ska hålla nek mer jag vet det kanske än man gör. Nu har vi så kanningarna. Och man ska ha jag vill kalla det för att man ska rökta hata öke mer att vi hata till vid det som jag kan nästan se vid hava det passar för en kan kunna till en för att vi lägger ett politiskt mål till vik så börjar till dem så checkas om nöden eller rättskrivning och ta visst att det här var till vid men det är inte alltid så är värre så det är också när man ska man hålla väl lika och så är det där kvart är det nog i avgörelsen jag för ska på sig förja ta i visst att falschen säga att är skulle min ungdom bättre vi att alla tojna lärde jag enskom samstundes kvar är vi så kommen hur finner vi jaunvina och att vi har varit förskapsrätter och att långt gøyron att vi inte missat att gøyrorna som vi kanske har finnit i från danskon och till sig kvart krävs för jag får ett först minnesprek och så kvart är det för att utkast av förskon och alla som må vara det här till en kvart för att du kan väl utskriva av en förskon minnesskola av en förskon har lärstående och så huxar jag han den här föringen att inte alla vuxenheimen kan läsa det som är ger vi ut och läsa det på en väg. Kunde vi kanske vara lite sånt mer kunde vi just mer här som samfälla mer i mån till annor tog vi det lite mal samfälla och brukade inte mer orsko på tojing. Men det märker självande futching och att man faktiskt säger att i akkurat lilla mal samfälla här skulle kanske fler arbeta professionellt vi må alla. Inte bara att undervisa det och så lätta det upp till resten att sätta ettnas vis mal men att toja mer att säga att vi satsa på att skriva ner kvar förskon och att toja det men det krävs så att du sätter orsko allt det där. Är alltid gott så att vi skulle finna en annan challenge här vi inte bara säga att det är bara så. Ja. Jag kan ta nämna några avhåvert nämligen att tillfället till Johans Rasmussen
han gjør sin egen år til det faget som han var en parster av, eller som han har brukt altså løy på. Men det her overhøver til å forlange til at fagfolk av imenskonslag og østene skulle være malkønn og overhøver bekkene at kunne gjøre år til et fag som kanskje djupt komplisert og de skulle bruke orskene på det faglige og så skulle de østene huske mål. Det ikke sint nekk forlange eller hvordan? Det blir vel til. Det blir vel til. Det blir vel til. Det skal bare viljen skal bare være steder. Og til samband kan nevne at i 2008 ta bliv og omløy 1000 oljeår, føresk oljeår gjørt. Det var samband vi ta i man vånar at en først oljevinner for å komme fyrir seg. Og ta var malfrøyngar og fagfolk sett sammen i en bølg. Og på sjur i samarbeiden kom omløy 1000 føresk oljeår. Ja. Men boken, at det ikke er bok, tilfelle ligger bare netten. Men har det vel noe som skal sprette fra tøyne stående av, eller hvordan? Det gjør det da. Og du vant at det kommer så vi, eller hvordan? Altså, det snur seg vel om en vilja. Altså, vilja og huggbord. Vil man menna det først skal male, så er man øyne nødt til å fære inn av det imenske fagøstene, og i så stora mån som gjør litt gjøre en førska terminologi. Men om så det at fagfeltene lykkes ikke av at han ahoa, så det øyla trobult at færre holdt ved sånt arbeid. Hvis vi tar allikevel ikke vil brukt, så kan man si at så det arbeid for så vidt onøyut. Det som etterlyser det en mer, kan man si, jævlig en hukkbord til at menna fagøsene tror jeg at altså mennesken gonger så holdt det utrolig kjøtt. Det kommer nødvendig lot og nødvendig firebrygt alle som innenfor et møvlig ikke. Og her halte jeg man vel også nødt til at være at røyne at gjøre til årene, hvordan er tannparsten av terminologiene som venter seg til det vanlige folket. Jeg får tannparsten av førskom. Jeg vet vel at det nekver katefolk som sier at det blir slett til at de behøver å bruke føreskår innenfor kate økje som samskiftismål i middelen kate-frøyngar. Og det nekk om det. Men hiver så kunne katefolkene sagt så at vi drar gjerne en terminologi, førska terminologi, som så det vanlige folk kan bruke. Ja. Så du mener at vi har tatt kapasiteten i førjen hvis vi lykkes som vilja gjøre det? Som land, som folk og hva skal man si? Hvis de kunne gjøre 1000 oljeår, så kunne de også gjøre noen katiår og noen år innenfor løyfrøy eller hva skal være. Ja, jeg lover at jeg skulle slippe at sette spårninger eller vimerkinger. Ja. Ja, jeg går morskere. Jeg har jo eisen et tøyerskifter, eller tøyerskai rent an undervist og i geografi, og mitt annet brukt bøker, Tja Jans Rasmussen. Nu skal jeg ansett hva jeg sier, han jo etter at han står korifeen tja fråskapet, men vil man hava en politikk og slik strategi som Hanna Jensen sier, så vil jeg si at man skal ansa øyelig vel etter ikke at gjøre det som Jans Rasmussen har gjort, hvordan ikke ivdrøver det. Jeg gjør det på en av vedta i 1944, da jeg kom hjem. Jeg tok bøkene ølter opp her, som er grulig fitt og snøgg bok, og brukte henne til å undervise i jarfrøy og i geografi. Men det gjør det ikke atter at når vi starter. Det viser at hvis unge folk skilte simpelthen ikke hva man skriver i. Det var vola pykket her av er. Og det største i store mån er at han gjør det år hver og man fagår stedet for å teka vid ham åren. Og her sikker vi,
är mer linje vi Johannes här att vi ska ans efter vi inte göra falske de unga steinar för brei. Och det har alltid man har gjort allt ofta. Vi har haft nekvar fina böcker, folk har gjort böcker till minnam, vi går i Atlant, men som snart sagt inte brukt där, tog folk tar det inte till sån. Och här vill säga att boken Joe Johans, nu är det här nekvar år som är fin, men det går inte stanna ensamt. Och i sommarfören har man ända just år och spökt att du nu är snö förska atlasen. Så man brukar öll mölen örmalen. Alltså ett år som meandrerande av. Det kommer från russiska namn och är tidigt upp i öll mölen heimsmal. Det året har man tidigt oss stått bortor. Och så kommer vi omkring underligen vi kallar det för årbor eller också. Men han som så skulle funnet på för Lise Vojar. Det så finns det året vissar. Vi ønsker hemma enda tid at året ikke bruker det ikke bare i geografisk sammenheng. Man tar seg om eisene vent meandering eller også. Altså en ivførermesting. Man har ikke det stikkende for å ta fagår til seg som tøkeår, som de sier her eisene. Så man skal være øyelig væren i hvordan man fer fram her. Og jeg får det helt å passe ved at du sier vi skal anse etter vi øyelig misse. Altså nekken før det jo ikke snakker man misse, men man regner at seta seg og et øyelig som nøylendig ångsvegna. Men her skal man anse etter hvordan man gjør det. Ta at regner at gjøre noe føresk år som jo er mer føresk og kanskje minne om okkur som man kjenner atter fra til fotna og som ikke vil brukt langer. Jeg hadde ikke tid en gang til deg. Så det er veldig sagt, skulle det være noe man måtte ha lagt seg ikke mer etter i malpolitikken, og da man vil sitte krøv til hva skal hende fremover. Og ikke gjenge hans alene og si at Johannes Rasmussen skal være en lysende firmynd. Det er farlig. Takk for Egan Mørskere. Jeg var ikke om tid til å lykke som at det var ganske nok snakket til ting på her, eller hva? Hva sier jeg dit? Ekvan og Hjalmar. Jeg kan godt kjøve Egan Mørskere rett i summen av det som man sier. Men det er vel ikke alltid så at føresk terminologi bare er føreskår. Altså til dømes nøvn og evnen eller omkring, ja, som man finner i hjørnet, i imskotsle ja, evnen som man finner i hjørnet, ja. De nøvnene, de varvet man jo vanlige. Altså, og så husker jeg også om at man ikke skal gjøre føreskår for andre på en prus. Så lengt er vi samtidig. Og jeg har jo også skilt til at til dømes året tilfelle innenfor støttfrøy og krotøymen årene. Altså det året tilfelle som vi brukt i støttfrøy boken til Minam, kanskje, eller Folkeskolen. Men jeg har tatt med første årene som har skått opp her, de til sin bortstretter. Og i stedet har man så sett de fremmede årene inn. Så det er alltid mer eller mindre en blanding av bav. Og jeg halte øyne til at man blir nødt til at tillegges, kan man si, malbølsene, til å si, nærmere eller hva det skal være. Men det som jeg helt vil så stått ved sendingen var at hun lykkes som taler til min som leikmann. Altså, jeg kjenner ikke alle årene som Johannes har gjort, og alle årene som han har i sin bøkken, men akkurat det som kom fram her helt det være rettelig stått litt, og det varmt mot hjertet. Ja, jeg var ikke hva det første av dere om. Jeg halte var Hanna. Ja, Johannes, ja.
Det är bara en liten vimmering. Vi tar såna eller nu det tar så om fröskaprojektet som en helt. Att det fröskaprojektet som gemman så eller man borde göra så. Men fröskaprojektet är flera imskar dolter. Och är arbetar så an naturvisande dolt. Fokus här må vara naturvisande. Hvis man atlar att föra in alltså är halt att det är syntor att det borde kanske vara syntor mer uppbyggt. Då att själva ska man ha gott försmål till allmänhet. Och en förmålstål till det klostran arbetar med försk. Men fer man in och tvingar för sig jökno så först att amal lära blir det dominerande och till dem som naturvisande. Så mister naturvisande. Alltså det kan inte vara meningen att det ska tinjas nyer på tamat. Till finnas sådana komma vi år men ja, man ska vara inte försiktig hur som man fer fram alltså. Ja, var det så Hjalmar eller Hanna? Ja, nu blev det grunna bara om år och sådana. Alltså det som jag tar sig om här där vi malskifte. Alltså det är sån där vanten för att så lyckas som skifte malskifte man kan missa före lyckas som vi här så det har fotland struktur allt och det finnas så läge och det dör så att säga i stilven om så man säger. Och nu det blev så när kom det så när om bara en terminologi och såna. Alltså det är inte gälligt i sådant lanior och ha lanior i en mål. Det släpps helt inte undan och jag kan nämna det 40% i danskom och så finns det du hör så malförläggarna som är att tossa och affärta som är att primera och så skriva och läsa som så är det sekundära. Men det alltså jag vet inte vi snackar att om akkurat det samma här alltså det är vi så terminologin och ett annat är det som jag har lyckats som bekäftar mig synd vi det här vi tar yttre omstövningar som händer i lötene runt om bakom och om det kan vara vi till att ett malskifte kan för att hända och det det som är alltid också på en måte jag syns inte jag en pessimist okej så men här är det några ting som mamma lyckas som vara uppmärksamma på tar yttre omstövningar alltså tar inre omstövningar i malstrukturen och allt det och vi lan i åren och så näka här häver första för så vitt utmärka som är Komst du en gång döm här du är pessimist och säger svarskiktor eller ja till det ja skiktor men lägger vi han har inte så ja det är pura rätt som Hjalmar säger vi tvärna eller vad som kärsen vi nå oss inte runt tror jag att nu det här är ganska nog av ämne till att allt lätt chackvalt bara tos om mal av fråskapartiet förja. När det är ju annat att ska man inte ha och minsta mark för kvartej som läser föringar som läser fråskapartiet förja som har valt att läsa förjon hur så näck te skriva om så ett ämne värdaste mal eller naturvisning eller samhällsvetenskap och så näckna mal och att hövs terminologin innanför det här faget att hon häver ett först andligt. Nej, säger han men att det också är och här också inte att det tas något mål läro tas något nämligen om heter att bruka så ett mål och i landet någon tog det är eller grundläggande att du sätter år och nämner låter fyrbryggte runt om det att ta in en egna mål det är rättligt grundläggande för människa och mentan är totalt nytt att mentan och så kommer det kritiken av ta med lärboken som vi har haft och är också jag kanske vi är nog så strong vi har själva vi det var nog till något så kors igen när vi för att undervisa av förskon och det är nog så till rättla korsan vi fick och fråskapartiet så kanske vi skulle också ha Lloyd syndrom när vi tar imon först och attarlis lärboken som har varit och säga ja det gör då verkligen ett gott arbete bäge upp ja fråskapartiet och ner i stödfri boken och alla såna. Men det är läge att vi arbetar vidare och så kvart är det förska undervisa mål och i stödfri till fjärde flock och kvart är det förska undervisa mål och bachelorstöj och fråskapartiet och i hästen imska grönnen. Alltså här har vi inte tog till och har vi inte skilt till att arbeta på andra matan. Vi har mål istället för att säga att jag tog att det första atelier boken folkskolan mina med av fråskapartiet det var inte något år och så för böjna vi en helt där kaos. Så jag hade vi måste vara nek mer pragmatisk. Vi skulle slett inte spela målpolitik det här någon. Men vara mer nuslomest och jakara arbetsvis ner. Jag hade det nek bättre att göra. Jag hade det var jag som var inne att och
och Hjalmar Ösne att hästen omliggande höjmeren och till töcknen sälja milar här som vi brukar mål att här är den stora avbjörningen nu det alltså nutjar nu med hans böcker tar paddlarna som bötten är då och det har vi då haft central fokus och jag är vi målvänning av bötten alltså vi har en rikva gera här jag hade inte vi kunde säga att inte för att häsa lögna eller för att häsa lögna vi måste täcka det som vi har gjort och så kommer vi vidare utan att vara lyckas själv men att vara målrätta men östne pragmatisk. Jag ber att det överhör till att komma lätt att han och när kom för några toucher att han har att vad ska man säga en viss jargong och en fage här var liksom teach atlas i åren in och vi har haft ganska kort så jag vet inte där vi fick det alla PCR så vi är så igen ganska sist forskning och utdel 50 och till 30 år så igen ja. Ber det till att komma in och omsätta det i åren i det överhör alltså det är inte för sånt alltså löper lukas mycket kort. Det var ju ofta när vi är en 4 månader att jag vill tulla ute vi är en år 4 eller 4 prick det är ett land utan lot. Och längre tid fröjer värre är det att få år i köken tror jag. Så det kan inte toucha 15-20 år så häver tökår lukas fast i malen och då kan det vara synd värre att komma med förskon avläsare. Jag håller kanske att jag håller kanske att vi tar vår tälta och James som döme om att det gick inte öle längt tog ifrån att vi slutna kom och till det fick jag först höjt. Tack för det. Jag håller Hjalmar för när vi märker att komma till. Han har nämnt såna pragmatiska lösningar såna. Här är det näka att i isen som ligger i oss här till nämligen och isen där vi har button och såna att du skriver böcker och eller tojer såna till mamma möta dem här så det är på en matta och täcka näka toj som är i talmal mamma vill att först ska talmal läsa. Så läs som tenn och ena för vi sa och öllum toj isen så det som är väl för boy lunchen så att säga. Det är sådana ting som man tackar vi i rockningen som man säger. Tack för det så håller vi färd ut till allt var alla står var fest allt igen. Vi köpte några andra det må äntligen rätta handen upp. Så det kan inte så öle väl uppe från. Ja, nu är också till sagt som jag ätlar med säga men det spyr ju om. Men nu är så sånt den här kan inte göra av badnagarsbötten och malbruken här. Men jag har ju att vi sa att vi väl kan känna vid om metale lite till malstövna tja botten och onkon. Och jag alltid att jag kan att du är så optimistisk. Jag är otroligt näckbängnar i en tillfällig. Jag vet det allvarliga vet till att få ett mål som inte honkon något samman. Att det brukar en styck år alltså men det brukar om metale näckgerans enskon. Och jag har mer än och tvär tror jag 4 för när horsbötten sitter och till bött som i 14, 15, 16 år som tåsar samman enskon. Och det kan gott vara att det är undertext engst, eller vad jag kan kalla det. Men det som är för vi hänt i förskolan, det är först blivit ett öde flattmål. Det har öde avmarska åra fanns av förskolan. Det kryddade vi enskon, men det är östning engst som är en avmarskavon, kan säga, avmarskavon stöj eller stia. Och det är nekmare vanta mig att vi får få ett atterliv som växer upp. Vi är någon öle onyanserade mål och vi är någon mål som är så sammansatt av enskon och förskon att det kvarstår fåglar eller fisk. Och det som jag har visat att det är att jag har grejt värvan av att vi kan gå se att det är kanske galt nu för att så vi kunde ju sitta spån framtiden och vi brukar se ut och väldigt ofta. Men jag har alltid vi skulle föra ut och kanna hur är målstövan ut det. Och vi har funnit sig kanningen av Badnagars bötnen. Hon ser inte särskilt lovande ut. Och jag till väldigt bänkig för jag får ut folkskolan. Nu ser jag bara något som jag inte vet, men jag hör så mycket nek och det är så mycket så man säger så mycket av kanningen gör där att det är nek som bäntrar att stövan är inte gå här. Och ett som är nog så avhåverst och det är något vi tecknar göra. Först hever teckn. Det är inte evigt att först ut, men jag äcklade en samrum med närmagar
här som det runt jag får att jag man säger brukar sig en skårne återvita till det lätta ting av bord som de var van vid att bruka tälter och tältespöl och annat. Och de sa ju rätt av på en annan. De sa ju och omsätta till förrest och ta det så blev sport kvis ja men så är det ju chaufför sko. Det var först hej hackre tekniska timon men det en ska la främst för. Så är rocknar vi att det är om metalja kan säga det är ju vi också så öden näck mer att ha vad det oj om vi får ut och kan ha värde malstövna mellan bötten och unga. Och så allt det är fagmal till helt annat check som jag alltid vill ge han rätt och det är ett helt annat check. I allt det är vanliga geransmal det här som det kunde uttrycka bäge enklar och komplicerade tankar vi som är bench för vi att man säger här för vi hämta några golvar sånt. Ja, tack för det. Det var ju tid och hur att vi märker hatta som var. Jag lukar med vi akkurat det här så var alltså det akkurat det som nämnde det vi att ett målskifte kan simpelt täcka ett atterlig. Så kött kan det gänka och till dömer om det och typiskt är det tror jag atterlig så att det är gott att du är pessimist där nu var. Ja. Vi tar va. Jag vill du vi märka det. Ja, då alltså är för så vitt part för samtur vi var. Att det manglar ju kanningar av snössen i stora stil. Och jag säger för så vitt inte mina framlöv om hur jag avskan det enska mal i hevrat av förska som så. Men här är också samtur vi var och att det kan få avlöningar för det förska malet. Det vill säga att det kan bli fattigare på ett måte att de inte känner ganska flera år som kunde brukas som samma fyrbygd och så är. Men det som jag också här till är ju att skolan är väl en visspelare i snär. Alltså om så är att till dömes enskor syntaxer avskar förskan så är det ju något som öra vill tiga upp alltså i skolan eller av föräldrar eller vad är det. Alltså men det som är runt bara säga Johan det har väl som det är att så tjänar vi till sig unga som en loka i en bulk som så vi några av oss normen så släpper det till normen och det blir äldre. Samstundes som andra ung kom in i i bulken och var att han bulka samlagan som här är. Så det var liksom som ta frimillen som jag också är mest om. Ja. Tack för det. Så alltid vi har en folkhögskolelärare här. Ja, det är som så jag nej. Men nej, jag hoppas bara i mån till det vi enskon åren så blev den här kanningen till Ludvig Dietrichsen, Cecil Rasmussen, Tor Kjølbro och Marion Siskason lagt fram för i år som visste till att bøten i fjorda satt och nødkjent flotje, de brukte nekv ensk år, og ikke minst brukte de ensk år, da de manglet av førsk år. Og her var det så tydelig at eldre de var, færre år høtte de, og mer brukte de det enska. Så det er litt sin i måte tog som du sier vi i normen noen, man lykker som vekser fra tog, hokser at det ser ut til at det blir verre til dem at skulle sette år av førskolen, eldre de ble. Men jeg vet ikke, ganske høyt også til det. Ja, takk for det. Jeg kan? Ja, det enda er alt jeg mer nå. Det vant jeg i nøysene, men jeg oppfatter i øysen til i nøysene flotje som ung. Ikke bare til i fjord og satta. Det vil si, her er altså en særlig ungdomsmentan galdande. Og da er kommet ut ur nøysene og blivet skift och så är. Så gitt jag att det brötes. Jag kan också säga jag har det spurdium.
Du får lugga den mikrofonen, ikke? Ja. Ja, jag har tagit något snack nu senast när vi vöggstove lärare, pedagoger och badnagars pedagoger som säger till vi att bötten till sitta och spela öliga nekv och enskona och det vill säga att ta det pickelöjdel och det är ju att vi att hela öliga plastiska i fistna eller fist i åren och det vill säga att hvis det ta så öliga nekv att vi enska så kommer det att präga det mer eller minne alla tojerna. De bøttene som gikk nødvendig av flott i det, de har helt sikkert haft en æra tilgang til der tilkjelte midlene, til det enska malet, enn de bøttene som nå vekser til. Så, og allikevel så har de nødvendig av flott, ja, de er stadigvæk ung, og de har stadigvæk etter her. Men jeg blir 8-4, at de som er 2-3 år gammel i det, som tar så øyelig nekv engst, da de kommer nødvendig av flott, at det ikke blir minne engst ta, än det är att han så nog en gunde flott. Så är det som det alltså som du nämnde att vi att norrmannen tar brötas där. Och så är det som är skilt det så vart det öllom för så är att äldre det blöva minne ängst för det att åsa. Det är som är så att jag lyssnar till oss på när det vi om det är så. Du menar att det är alltså det växer alla tojerna, det växer alla tojerna, ja. Alltså vi ska hålla stort. Hvis man tar sig om 2-4 gånger barn så kan man ju så hur som medvita att det önskar väl i er. Jag också till öliga omedvita flest för dem. Men och nu till flotche här är det medvita. Här vita det att det brukar sig en skårne. Tog att det är alltså en måte att identifiera eller att jag visar att det är bulka sammansfäste som är med de unga. Så här alltså tog kan man också utla köra badnagarsböt eller vuxstoböt och nutchilaflaxnämningar i samma bulk. Det blir stil. Och mot poäng var så att ta 2-4 gånger böt blev äldre. Så höra att de inte att andra folk runt om de brukar år som yellow och flower. Och tog för det helt automatiskt i vad brukar det förskolan. Men nutchilaflaxnämningarna tar uppröster mot att verand normen så långt som det är ung. Ja, jag tar Hjalmar. Ja, jag ska att här samarbete där du nämner att sånt hvis man säger att det är 2 malt eller kanske 3 malt i förskolan då ska en skon eller så bort det och vi 2 malt i förskolan och en skon det som vi nämnde här framlånade att spurningen är så om det vi mal dominansen om han inte bröttor här som man inte och till dömes är för att föreställa dominanta mal att ängste för i blivit att dominanta malet så är sån ung bötten och så är det inte så gott alltså. Ja, Hanna. Ja. Mikrofonen. Ja, det är akkurat det samma som i huset som Hjalmar säger att och som jag som så inte dömer om hemma mittlen de unga som jag känner och sjående östne som mina skollärare i förskolan utan några för år sedan undervisade senast. Att det sås nog så väl och i skrivningen i östne vad det är för ett mål de hött och ta det skriva och kött och frukt att det var bäj och avska av så här SMS-mentanne och östne ora väl och stavsättning och allt var avska tog. Så det är ingen ivi om att ängst avskar mentarna lia och möbler nuslu öchen avska ta ochkara bötten och ungo nekvmöra än bara Eva batten är 45 år. Tog att onkel börja vi att som det var Hjalmar som säger det första för lärde man möra kanske bara av det hemliga omkvar någon från föräldrar någon och vi byggde ner som man var men i det så är kvart mansbaden nästan från föring utsatt för det skärmon och ljøve som är av öromål och där kunde vi inte säga att ongo avskan hever det som hon säger det är så plastiska höjlander att han vänningen som kommer börjar nästa högt nu mot längst hon börjar helt om att tulja och nu så här är ölla näkva gera och man kan ha fullt av lovon och så men det är snurrar sig näck mera om jo att man sätter sig för det som samfälla men det snurrar sig ölla näck om vilja elsaler
de som känner ett fag och inte att de ger tillfär till pinkeböten, ger tillfär till förskola, till skola, till mina. Ja, och faktiskt också till alla de uppbyggnaderna som de kunde läsa i förrjun och kanske ha grundstöje. Tog här vi så varvar vi heter att det blir till att ta sig förrest. Och usläske politiker, och vi blir ofta hittat i Ryssland att de då nöker ting i mån till sitt mål, men de har samma troblockar vi ens så vid. Och här var kanske också inte för lätt om det här förr, och nu råpar kjalt politiker varskå. Vad ska vi göra? Vad skulle vi göra ta i kölskapet för att ta sig ängst i oss och ta göra långt? Alltså, vi snackar nu om tältespölselböt, men på en vägen, i morgon så är det mycket tekniskt som tar sig vid oss och ängskon. Kanske avskan hon blir så massiva trompene. Ja. Ta ett års baden så kom det enska in och nu kommer det in och det är nästan då att tosa. Ja, och så är det här, kunde vi bruka inte mer penning och hettar och på hettar. Visst vi säger att vi brukar ölla några penning på samfärsel och onkel helt vi brukar få några pengar på asfalt och betong och lite och på välfärd öke. Men som malsamfälla som är så lite som häver ända ner skatten. Kunde vi gott sagt, vi färra brukar mera och på att männa tillfär. Alla ser som jag nämnde och vi färra brukar mera att tog på att tydningar mycket ting ut till hemmen stäm för att skifta över till själva skriva då enskorna. Ja, tack för det. Så Johannes. Jag bara nu så står det mer kan säga. Alltså i all den där diskussionen heter helt tydligt om det yngre att eller man alltså för botten och så bättre. Jag har inte att det är särskilt relevant för det kommer. Där det kommer här i huset och läsa att det är det vuxna folk alltså. Och det tacka några Om det är lagt att det kommer. Det är långt lagt, det kanske vi kan göra vet det. Nej, men det måste vi att om det tacka några skoj i naturvisen till här alltså jag tycker det har några avskandal förska mål. Jag tycker det här några trubbelager men det är som det annars då så. Och när vi så är ganska akkurat det ner det mer större trubbelager alltid visst SMS mentalitet. Att han maten det skriver på att det ser ut som ja. Ja, du gör ju pen or för att stötta där sen vi bor här till fler som har alltid markerat. Jag har stått han och täckt honom på året och så bara gjort och till sätt några mal töckne så. Ja. Så har det varit här i ja. Du kan presentera det så. Jag ska lycka presentera mig. Hallå, jag heter Petra, jag är från Slovakia. Ja. Jag har läst syndrom foroist och jag har eisne syndrom vimestingar till det foroiska male. Alltså jag som utländigur, jag har rönt att lära foroiska mal. Ha? Jag har valt att föra till foroiska minams jordbekving så läs att male sätter sig bättre skrivligt, munligt och läsa och tosa. Men tyvärr må jag säga, akkurat som du säger Hanna, att det ber inte till att själv föröingar kunde inte lära det föröiska malet, och det har inte tillfär. Och det var själv föröiska lärare som har sagt att det ber inte till ung folk, och det du inte läsa, du inte tosa, och det du slett inte skriva, det var sejan och achan är i minams jordbekving, så att här så man ordentligt trupplägg man tosa om mal och allt detta, men det är inte föröiska tillfär som bottnen kunde faktiskt bruka bättre. Och det samman var ganska nu läsa i froskapassetur och nu ujjar har vi så faktiskt en stav som en föröiska genta gånger a föröiska froskape dumpaje fra rönda protoku tui bok var ängst och hon skilte inte ordentligt gott hesa ängst. Ha? Så det har vi också eisne hattarat att föröiska genta gängur a föröiska froskapa och dumpa bara uppgrund att hon skilde inte så gott ängst. Så det är bara löjse min vimesting till det föröiska man ska välja det, alltså hur man kan. Självan det är analys vi fakor. Det skiljer ordentligt gott. Det ber inte till att iversätta miljon fakor, men den föröiska tillfär och i skolar, det ger mun, hvis man läser 3000 suir a angst och 3000 suir a foroist. Ta förgera mun till skola. Ja, tack. Tack för det. Ja, att gott poäng alltså att för närmare tar dumpat och tar det inte först tillfär och nästa vara förskon så har ju ganska bestämt han den man här. Vad var det? Men vad säger det till den? Är det här en trubbelage att vi tar allt och lite tillfär eller ser det ut. Att det här tar så vi sjön det långt spektrum, vi tar som det små och vi tar som det som är min namn och för vi är och så vi är. Jag vet inte om det är några svär på det. Men annars står vi mest ganska om det. Alltså
till dömes att det är examen och så här det så är problem att skriva för skom eller ens kom tas det hotel. Det som handlar om är att det skulle doa att greja från och det skulle doa visa att det är skilt det fagliga. Och så kunde bruka det mål egentligen som det är hotel. Det man säger det att här var inte förställt för och ja. Den här unga damen hon vi kunde fortsätta kan man säga. Alltså jag har inte med det att man ger för skor och att vi brukar det och det gör vi när vi lyfter en kartosen examen vi känner till något de folken som får oss vi mals alltså vi agera år men alltså mitt poäng är att det är öjliga viktigt att ta det färra härifrån oavsett det ett universitet eller ett annat universitet läsa den och naturvisning så må det vara stinn och de enska ösen det bör ju vara ett ettlahet det är lika som sätter sig upp som om att ja men vi må ha det förska alltså skumpat enska väck. Det här var det enska men så missar vi det försk. Jag håller inte att det är nej inte att du kommer ner till att du läser universitet helt inte tillfälle. Du måste gussur. Man kan ha berg. Man har malsmoj men du måste också sörja för att det är stark och i enska därför vi är. Jag kan stå till storlökar vi måste att det är något som är högre ofta om det är färdigt rastöv. Att folk från alltså jag har vinnfolk från imska land. Det ser vi men vad så kul vi då så förbannat längst. Vad är det att ungen skilor där vi tar framlöver? Det tror jag vi alltid släpper undan till i vårt hemland. Det vi tar sig bara egna mål och sen här. Vi släpper från när det brukat. Det vill säga att du ska vara ja, du ska folkkunnig i enskolan att du kommer i folkskolan. För jag kunna klara det mina men du är här i Nekko tillfära enskoldöms. Nej, så du måste gå så då att du lever dit att du teacher en bachelor utbildning i naturvetenskap måste du att kommunicera och enskol. Du skal også døyla tøyna granskning vi granskar. Og til en av de skiltum som granskar. Og du så etla engst at du ikke kanst det, så misrøkker du den skiltum som granskar. Ja, men du må lukka vänta at du, som du sier, Johanne, til å si at man kommer ut på det faglige, skjønner du? Ja. Nu har du et øyne problem med. Du kan ikke lære det faglige at du er smale, som du undervist tror, ja? Er det rett skilt? Det som hon setter opp her, vi at vi kommer til ikke klare seg til hun skilkjengst. Det vil si hun kan ikke lære faglige til og du er snø lengst. Her vi så i nøkron for i tog støven i fargen. Ja, men det er alle sammen. Innenfor naturvisning, hvis du ikke tror engst, så... Ja. Holdt stå tanna, så får vi til Doris her. Det kan godt være at naturvisning det og særlig tropolvisning det nok. Men det inte att ta om det att vi manglar först tillfälle och att det grundläggande uppbyggnaden som mina mer. Det är inte bättre folkasland nu än det var för 2015 år sedan. Vi manglar tillfälle, kanske 40% är av danskon. Det är inte här på ett tillfälle, inte enskon. Här är det danskon. Han ökesvinningen, han manglar vid att göra. Och det är så lyckat han vi människorna att häver du en gåan målförlöka och en fagökse att under målmålet så är det ett öliga gott grundläge att bygga vidare och då häver ju vissa lärgrunnar i folkskolan så här är ett arbete man kan göra att det kan inte vara så att man måste skippa först för då ängst. Nej. Tack för så alltid då. Dåligt. Ja, chatte orsak. Vi ska komma. Dorit Hansen är skolabokare Riksstjóra. Orsaka mig. För det är det här. Jag också med det. Nu blev det ganska sagt bäge av henne i Ares platsen Janne och av Hanne nu att heter vi yrkes vinning att vi manglar yrker att vinna ångsvägna. Och tog också är det här man tar om yrkesmiss att det är ganska inte rätt ord. Tog hesi yrken är omgående vunnen. Teltespelene har omgående välja förskon så vi har inte mist det. Men vi må hashtagga det ångsvägna. Och det ser man vid skola malen. Och här också att det kanske är synd underligt att vi skulle göra löjfröje av universitetsstöden till en tropolöka. Tar vi hava, alltså hvis vi hittar efter för skolaböcker de brukar och i löjfröje i folkskolan så brukar de danska böcker. Kvar bara inte varska om det. Tar till löjfröje i mina så är det danska böcker. Kvar bara inte varska om det. Alltså
hur ska det vara en trubbelhet att de kommer att sätta att de läser utländskt att de i 12 år har läst utländska böcker i sin fachen. Så det omtrist är iver. Och här också är att vi skulle göra mer och det är långt sagt vi skulle göra mer och inte minne. Och det som blev sagt om Janne om att knorsliga förska fagmalle, ja men så må vi göra det om att vi må bli vi och vi har mer och mer pengar till det. Annars alltså vi kunde inte säga att vi inte skulle hashtag ökene. Så de ökene som är i hashtagen till dömes blev kickven nämnt. Alltså hon är hashtagen finnas slä, men hon minkar tutninge och andra ökene växer tutninge som faktiskt omgående är i hashtagen. Och det är en trubbelhet och här hänger bägge fagmal och geransmal så öliga tatt samman. Alltså ja, lojfröje är fagmal att det kommer upp på universitetsstöj, men hur det tar som lojfröje och i folkskolan, ta är det bägge geransmal och fagmal. Och då Jan blev det sagt att det är kvarsjukt, men det är inte helt kvarsjukt alltid. Det hänger samman där vi kommer ner till de unga. Ja, så det är alltid vi skulle göra mer och bli vi hashtagga mer. Ja. Tack för det Tim och Lycka. Också om att här uppe vid borre. Ifall Lycka här upp till här och en som har boja lunch. Just väl. Ja, nu har jag så öjande kan jag chatta att jag tar inte ut som var säger att vi vet faktiskt inte hur stövan väl är. Här skulle näck fler kanningar till och här skulle det vara näck mer jotta till allt som vi för smal att göra. Annars vet jag nu arbetar jag samman vid Dorrit som riskjör i Aname och vi tar näcka kontakter ut av skolan och det är en felaktsnävnare för öjliga näcka lärare att det är så att gångt i förlöken i förskon uppa 5 år intervall. Det gånger 8 kurs årsiden till det. Annars halte jag fokus här över öljannäck av bötten och ung, men jag halte vid vaksna har eisne en uppgave. Tog att jag halte att ängst ur den grad vi är kommit in i åkara maleisen av skrift och i tale. Och ett som jag har sagt när jag inte det vi tar inte ta sig sedan om byggna. Ett det år kommer i male. Teg så själv vi tåla sakta så några främmande år i malen. Allt mata självande men ta byggna år för ta vanten här och ta så jättedens långt nu i munnen bötten. Det är inte skilje hvordan kommer til det her, så skal jeg omsette det først til engst og skilje det. Det var det. Ja, takk for det. Vi får rundt det av. Vi skulle ha livet nøklundet klokken 9, så det er vi å være. Men lett å få en kjøta rundt og her kanskje hvis det var akkurat vi mærker at det som ble sagt her ute. Ja, men alltså jag kan bara vara samtidigt vi Dorrit och Miskrinberg. Att mal rökt ångkant i Leo. Hon avhållande och hon ska vara avhållande. Inte det så rikkar hon inte. Och alla ser öslen som blev nämnt nu i folkskolan och i danska läroböcker. Det skulle självande ha förska läroböcker. Men hvis jag har skilt det rätt så är det bara spårningar och när det blir gjort. Jag hade det kommer nog så långt nu vi förska läroböcker kurser i folkskolan. Så jag tycker bara att det var helt fram och det var ju sannolikt att det var. Så att ökes rökt eller vad man kallar det. Det här gånger inte bara det vi vill inte bara enska, det vi vill ösen dansk. Och det som har hänt det sista åren, det är det. Att det gamla dagen så var det danskt som var det första främmande. Men nu är det så ängst. Men danskt är framme i sig. Nu skulle vi stryka lika som att 2 man här med den här. Och ta uppgåvan eller ta erbjudanden hon vill sjå det ta större. Ja, det var stort. Tack för det, ja. Hjalmar, jag ska bara stort. Vad det säger då, det var månader med 5 år mån elektronik. Alltså så kan det vara att det här som nämnt här Christer Lindqvist
här boken här som man tåsar om framtiden att man är förisk målföre vi nekvar avskan och enskon. Kanske är det rättliga kött att vi kommer här till alltså vi har inte gjort. Ja, Hanna. Ja. Mikrofonen. Hvis jeg tar utdragen til Hjalmar først, heter at det som Maria nevnte, det var førskbøten og vi ønsker noe i kastet, men Hjalmar tar seg selv ofte om tilflyttere som ikke får noen gammal undervisning. Og den patchen til sammen, det avvirker akkurat litt malsamfunnet, helt og medtallet. Så jeg nevnte da i førstene at vi må ha en sort avhaltande hukborsarbeid, meninger om dette her, omkring regler, og røtja da. De lentene som vi har vi kanskje røkt for ytla vi først, og så har vi heller ikke ikke noe. Så det er, og det er just nekka at det ikke flere folk i følgen arbeid vi måler. Altså, føringer har haft det som en særlige foreløkere, at doa nok så vel mål og skifte mitt nek og imisk mål, tog vi det var så små. Det kunne man brukt, tar foreløkerne finnes enn, hva står faktisk er fakkende vegna til skoleskipene vi har og det. Så här vill sätta in Hanna Jensen. Ja, så att mål så var det just det snart. Tack för det, Jan Danielsen. Ja, nej, alltså är faktiskt pur öjnig vid det som de säger. Det är bara att det är synd i bänken för att ofta tar i och ska göras så ska trusta så ska också göras nu och så trust man och så får man alla in i hina grövorna. Eller bara vara öjla försiktig man inte ger sig in att det fagliga. Det är inte gale vi förskon åren, heldur sig här inne i öllum fakum och faktiskt som brukar hvis jag känner några av förskåren så säger det hett och det av förskon. Eller spyr det. Några av kanamken är öjla stinner i förskon faktiskt. Men samstånd som må är alltid också ta det färre härifrån och för att vi är i arbetet. Det ska läsa vidare så må det vara fagliga välfärd och det betyder att det må ösnen vara välfärd i enska. Det må ha det vi. Man måste inte göra sig inåt det. Man kan göra bäg. Ja, tack för det så. Alltid klockan här och passera något. För att tacka till Jagan Lund Jakobsen, Hjalmar Petersen, Hanna Jensen och Johannes Danielsen. Och inte minst till här ute i salen som har följt vi och sport in till och gör vi märsningar. Tack för det. Så får jag ge ordet till Anno-Katrin Matras, Sjålandet, som för att säga också om kommande sättskäk. Tack för det. Hervart. Ja, vi tackar för det. Det har alltid varit stark och värst. Spännande tjäk. Men samtidigt så får jag också minna det kan ha att höstskväldet 12 januari så var det att sätorstjäk här i Skronne och ta det så i samfällsstölden som öjekväldet. Och apropå ävnekväll så är ävnet av fake news. Så, men det är så nära kunning om det hela hemmasynet, Facebook och e-mailen så till få kunning om det till tätoj. Och till det är välkommen till det och är för att tacka för ikväll. Mina alluga kaffe och smakakor och sort är här kaffe och te och smakakor. Du är välkommen till att stäcka och prata sen.